Ja, nu ska vi försöka sätta ut de här punkterna A, B, C eller läsa av. Vad det är för nuffror i det här, det vi kallar koordinatsystem. Viktigt att lära oss. X-axel, Y-axel. Det har vi pratat om lite tidigare. Första siffran vi ska skriva, det är ju alltid X. Så då börjar vi med A. Så börjar vi allt det här vid origo. A lika med. Då går vi ett steg till vänster där. Minus 1. Och så hur många steg ska vi gå upp? 1, 2. Så minus 1, 2. Det är A. B. Tittar vi. Vi startar på 0 här. Ja, stannar ju på 0. X är alltså 0. Och vad är Y då? Jo, ett steg upp. 1. Och så har vi C. Och då är det samma sak där. Måste vi titta. Vart går vi? Vi börjar här. Jo, 1, 2 steg ut. Och sen då? Jo, ett steg ner. Alltså minus 1. Och då prickar man ut eller letar man reda på punkterna. Och skulle vi ha gjort tvärtom, att vi skulle ha skrivit den här. Att vi har här minus 1, 2. Ja, då hade vi fått gått minus 1 och 2 steg upp. Och så kommer man till A där. Så, lycka till.